It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-R-E. Da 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 da. It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-R-E. Da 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 da. It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. Smoke weed every day. With the D-R-E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. So put something in there. Put it in there. Yeah. Sup, Snoop? Top dog by them all. Yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CBT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44. When she crept in the back door, chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up, Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D-O-E. Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. Ja, men vi rullar. Säg god morgon. God morgon. God morgon. Fast inte god morgon för dem, va, när den kommer upp. Nej, den är 7:30. Men det är god morgon för oss. Och stil i håret, min man. Lilla rumpa. Jag är så bränd. Jag har t-shirtbränna och kepsbränna. Ja. Jag vill, nej, men jag ville säga god morgon bara för att jag åker hem om 2 dagar. Mm. Men vi ska ta in dig på Skype typ varje dag. Ja. Men jag kanske vill göra mitt sista avtryck här. Men det är kanske imorgon mitt sista avtryck. Ja, det är sant. Ja. That is true. Bra mage. Bra abs. Bra abs. Bra här. Nej. Nej, gå tillbaka. Där, stopp. Så. Åh, kramp. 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 Jag går till med. Hör sen. Det gör vi. Puss. Kill it. Glöm inte cardio. Nej, just det. Förlåt, det var inget. Hej allihopa och välkomna till pre-workout nummer 42, I think. Det är som vanligt, det är aldrig riktigt säkert. Jag vet att vi rör oss där någonstans. Jag heter Mikael Holsten och jag är grundaren av aldrigvila.se och således varumärket Aldrigvila också. Så kolla om vi kan få lite bättre ljus på mig. Lite i alla fall. Och jag brukar spela in de här videobloggarna varje dag för att svara på mina följare och läsares frågor. Och det är allt mellan himmel och jord, och så sen tar jag även chansen att prata lite om alla framtidsprojekt som vi har planerat och planerar. Så sitter jag och rapar. Jesper!
hostar och snorar in i micken. Men det är också för att jag är en trött man nu för tiden. Jag är 30 år gammal gubbe. Och ja, varför jag har kommit att kalla det här för pre-workout är för att jag spelar in det här innan jag sticker och tränar. Och jag dricker även en pre-workout-drink. Och idag, till dagens ära, så är det surprise, surprise, Breach 2.0. Och det är Wild Berry idag. Det har varit mycket fresh pear. Eller det var ju Wild Berry förra gången också. Har jag något mer kul att säga? Ja, min dator kommer nästa vecka. Jag har blivit accepted att få med i EverQuest Next Closed Beta. Så den kommer jag streama. Jag kommer även streama lite Wildstar, tänkte jag. Nu när vi ändå snackar MMO. Sen blir det lite wow. Jag vet inte vad ni tycker om Elder Scrolls Online. Ni får säga till om ni vill att jag ska streama det. Jag har köpt Dark Souls. Jag har köpt Titanfall. Jag har beställt utrustning så jag kan streama från min Xbox tills vidare. Och så sen ska jag se till att... beroende lite på hur trycket är så får vi se om vi köper en Xbox One först. Eller om vi köper en PlayStation 4 först. Jag tror att det blir en PlayStation 4 för jag vill spela Infamous Second Son. Om ni har några tips där eller vad jag ska, eller om ni har några önskemål på vad jag ska satsa på först, så säg till bara så löser vi det. Det jag gjorde lite snabbt där var att ta 2 skopor Breach. Det är min magiska dos. Se till att du utvärderar din egen dos. Och det här dricker jag innan träningen. Just nu så känner jag att det finns inte så många knäböj i den här kroppen. Men det brukar ta ungefär 10 minuter efter jag har druckit den här, så är ingenting omöjligt. Det här är min räddare i nöden och det är väldigt sällan jag inte dricker Breach. De gångerna jag inte dricker Breach är när jag till exempel går ner på stranden, kör lite gymnastik, övningar, klättrar rep, springer lite intervaller och sånt där. Men till och med då så brukar också Breachen hänga med. Men när det kommer till att pressa, dra, work on my guns, så då är Breachen med. Har inte så mycket mer att säga om det. Jag säger ju det här varje gång, ni vet ju det här. Eller vissa av er, det är ständigt nya människor har jag märkt. Och det kan jag lätt se på Google. Och det är jättekul, så välkomna till er. Så nu ska vi ta tag i lite frågor innan det går för lång tid. Så vi tar och dricker den här först. Skål på er allihopa, tack för att du är här idag. Inte länge kvar alls nu innan vi äntligen drar igång med den här streamen. Så skål. Mums. Au. Jag måste helt seriöst. Nej, jag måste inte det. Det kan vara så att min kära fru antingen så gjorde hon det här eller inte. Jag låter er gissa det. Det kan vara så att innan jag började spela in det här så sprang hon och ställde in en rosa dildo på mitt skrivbord. Men jag överväger på om jag ska ge er nog med bevis för huruvida det är rätt eller fel. Men ni som känner Emily kan ju ta och störa henne på hennes Instagram och fråga hur det egentligen ligger till. Är det sant att du ställde en dildo på Mikaels skrivbord innan han skulle spela in pre-workout snack? Bomba hennes Instagram. Bomba, IG bomba henne. Emily, är det sant? Fast sysslar du med en människa? Så, vi tar lite frågor då. Sneglade du på mig där? Nej, hon hör inte mig när hon påstår sina beach. Filip skriver, tjabba Micke, har 2 frågor till dig. Har din och Justins podcast lagts lite på is nu på grund av att ni båda jobbar så mycket? Du med alla projekt och han som har massa klienter att träna. Han ser grym ut i Rich Pianas 5%. Och bloggcommunityt ser jag fram emot som tusan. Undrar bara om det kommer kosta något att blogga där eller om du är så underbar att det är gratis. Det är självklart gratis. Jag behöver inte mer pengar. Så det är gratis. Alla får blogga. Och jag är jättestolt om du vill blogga hos mig. Angående det där andra så du svarar på din egen fråga där. Danneman skriver, hallå Micke, med tanke på alla andras träninginspirerade frågor så tänkte jag nu ställa 3 personliga frågor. Första frågan,
är, vilken är din favoritfärg? Min favoritfärg är, oj, vad svårt. Men jag har ingen favoritfärg. Det är alltid så här kombinationer av färger. Jag har någon konstnärlig, som ni kan se på den här overheaden, vi kanske ska byta overheaden, så, eller den här som jag är vid, så röd, vit och svart, någonting som faller sig väldigt naturligt för mig hela tiden, någonting som jag alltid vill ha. Och nu ska vi se här. Vilken är din favoritövning på gymmet? Jag tror fan triceps pushdowns är den som jag alltid kan köra. Alltid, alltid. Jag tycker triceps är så här, det är aldrig någon fara att utmatta den. Jag tycker biceps gör ont när man utmattar. Jag tycker axlarna gör ont när man utmattar. Bröst, ben gör ont, rygg gör ont. Men triceps kan man bara vrida ur som en jävla skurtrasa. Sen har han en väldigt skön fråga här. Och slutligen, om din fru och din morsa hade bytt hjärna, vilken hade du då legat med? Jag antar att du menar med legat då, vem hade du levt vidare med? Och det hade ju varit Emilys hjärna som då finns i hennes mammas huvud. Och sen har du en förklaring till sista frågan. Det var nämligen så att jag själv fick frågan häromdagen och kunde fan inte svara på den. Då tänkte jag att Gladiator Prime kunde ge dig rätta svaret. PS, du är en sjuk inspirationskälla. Love you man. Puss och krama Daniel. Love you too Daniel. Absolut, jag skulle således ligga med den fysiska kroppen av min svärmor. Så antar jag att faktan blir här då. Och det är liksom för att även fast min fru är den vackraste varelsen på hela planeten, så är hon väldigt mycket det för att jag ser ju betydligt mindre av det fysiska nu än hennes kvaliteter. Och hennes kvaliteter finns ju lagrade in i den där stora köttklumpen, köttmassan, den där brain mattern som ligger och skvalpar omkring innanför det där fint polerade skallbenet. Så ja, har ni lite bilder i huvudet där, men det bjuder jag på. Tobias går vidare och ställer frågan. Tjena Micke, vad är din syn på sötningsmedel, aspartam? Har du någon fördel? Det här har jag svarat på. Att jag välkomnar aspartam för det håller ner mitt sötsug att äta socker, som är bevisat vara sämre hälsomässigt än aspartam. I för stora mängder. Tjena, skriver Gustav. Förlåt för alla små hickar och rapar. Jävla äckel jag är alltså. Jag har följt det i princip sedan du började med AV. Jag gillar skarpt att du håller på med, och ska ärligt säga att dina produkter är grymma. Har tidigare haft problem med att dricka PVOs och BCAAs och så vidare, för väldigt känslig när det gäller smak. Kan inte dricka vad som helst om det inte smakar bra. Dina produkter smakar gudomligt och funkar hur bra som helst. Älskar det du och Emily gör. Fortsätt så här. Har bara en liten fråga. När kommer dina AV-hoodies? Våra AV-hoodies har bevisat sig vara mycket jobbigare att få fram än vad vi själv önskat. Och anledningen bakom detta är för att ledtiden på att göra kläder är så evighetslång, så att det är helt sjukt. Och alla klädtillverkare lyckas gång på gång på gång fucka upp summar och mått och tryck. Och allt sånt där får vi skicka tillbaka, så får vi be dem far åt helvete, för de bryr sig inte. Det finns ingen soul, ingen passion i det de gör. Och jag tänker aldrig släppa, jag tänker aldrig liksom få en tröja så här. Ja, men den här sitter ju hyfsat okej nu när vi liksom äntligen vill göra våra egna plagg. Utan samma som där, som med allt annat, så har vi en vision på hur vi vill göra. Men det kommer lite nya plagg i alla fall, lite enklare t-shirtar och sånt som kommer funka. Är det bara min mage som totalt kraschar av att äta extraction? Någon som vet vad det kan bero på? Blanda med vatten och drick den istället för att äta den. Har du fått som svar? Skämt åsido, Micke har svarat på denna fråga tidigare. Testa att dricka i lugn takt och börja även med halva doseringar. Och jag fyller hela min shaker med vatten. Och så tar jag ungefär 60% av en hel skopa extraction till det. Min mage mår hur bra som helst nu. Jag hade problem förut. Sebastian skriver, tjenare, jag är 16 år och har aldrig tagit några tillskott tidigare, men jag tränar ganska mycket. Tänkte börja ta tillskott och träna en till två gånger varje dag, men vet inte vad man ska köpa. Ska man börja med en sak först eller kan man börja med flera saker på en gång? Köp gärna dina AV-produkter, men vad tycker du? Jag är cirka 182 cm lång och väger runt 65-70 kg. Köp BCAA som vi har, och så köper du extraction.
Du kan nöja dig där. Jag vill inte att du håller på att experimentera för mycket med koffein och allt sånt där. Så köp inte Breach än. Och jag vill att du berättar för dina föräldrar att du ska göra det här. Och att om de har några frågor så kan de komma in hit och titta på de här PVO-snacken. Om de undrar vem det är som har rekommenderat dig att köpa de sakerna. Och känner dina föräldrar då. Du kan spola fram till det här momentet i den här. Att om ni, Sebastians föräldrar, känner er lite osäkra så... Låt det vara, men är ni intresserade att ta del av det, hans eget intresse, så finns jag här om ni har frågor. Så ni kan bara ställa era frågor här till mig, så ska jag ta mig tid att svara på dem om det finns någonting för er att oroa er för. Fredrik säger: tjena, jag tränar ofta direkt efter jobbet och gillar att blanda i ordning PVO, BCA och post-workout i sina respektive shakers på morgonen, så jag har dem färdiga att intas direkt vid behov på eftermiddagen. Finns det någon risk att tillskotten förlorar några egenskaper när det ligger färdigblandade så länge som 10-12 timmar? Nu ska jag precis börja glo på PVO-snack 25 då jag lyckas halka efter lite, men nu blir det PVO-snacks maraton. Fortsätt med det grymma, ha det bäst. Gör så här, ha pulvret i shaken istället och häll i vattnet sen. Seriöst, det finns vissa forskningar och allt sånt där på till exempel att kreatin inte gillar att vara upplöst nog länge och sånt där, och det finns det ju i våra pre-workouts. Så att, ha pulvret i botten på shaken bara, så går du in på toaletten och så fyller du med vatten. Det är ju faktiskt inte så farligt, eller hur? John skriver: tjena, du får rätt många frågor här nu, men hoppas det är lugnt. Klickade hem en burk extraction och en burk BCA. Har inte hunnit testa extraction än, då jag är sjuk, men kunde inte hålla mig från att testa BCA. Jag är ingen fan av drinken pina colada, men jag tänkte ändå det var värt ett försök att testa BCA, så jag tog den smaken. Tyvärr så följer jag inte riktigt för den. Påminner lite för mycket om drinken, plus att den var väldigt söt. Givetvis kommer jag orka stå ut till burken är slut, men får ta Cola Crush nästa gång. Går det att fixa till smaken så att den inte är så söt, tror du? Alltså John, det är så här, du är liksom en av typ 3000, 4000 köpare som har klagat på pina coladan. Nej, det var en riktigt kaxig statistik. Så många, mycket feedback. Men alltså, det är så försvinnande få som klagar på pina coladan och Cola Crush. Så att jag kan säga så här, Cola Crush och pina colada smakerna är här för att stanna. De kommer vara så som de är tills vi liksom börjar få... Det är knappt en enda människa där ute. Liksom, de som har klagat till exempel på Cola Crush, de har liksom sagt i samma mening att de inte är ett fan av just Cola smak heller. Då är det svårt för oss att motivera att vi ska göra någonting åt det, om du förstår vad jag menar. På tal om att jag är sjuk. När man känner sig lite halvhängig bara, men ändå är motiverad att träna, är det lugnt att köra passen då? Eller är det som jag hört att immunförsvaret försämras lite grann efter träning, så det kan bryta ut och bli ännu värre? Ja, det du ska göra är att, har du ont i halsen till exempel, så kan det antingen vara precis i begynnelsen eller precis i slutet av din sjukdom, och det kan det vara svårt att veta om. Så det jag skulle göra är att jag skulle köra extremt lugn träning i sådana fall. Det här är bara för mig. Jag säger så här, klart nu. Träna inte om du är sjuk. Och då tar jag för givet att du vet vad sjuk är. Mikael Holsten, citat: träna inte när du är sjuk. Så, där har ni mitt citat. Om ni vill citera mig: träna inte när du är sjuk. Jag tränar även om jag har lite ont i hals, när lite snor eller någonting. Det skiter jag i, jag tränar ändå. Men det är jag. Men ett citat: träna inte när du är sjuk. Så jag brukar stretcha och jag brukar köra lite biceps, axlar, fylla på med blod lite överallt. Bara rör på mig, och så sen, för då sover jag bättre, och så går jag och lägger mig och så sover jag, och så sen är jag frisk. Jag vill även höra om extraction är effektivt till alla sorters träning. Jag tränar fotboll och är faktiskt där som jag blir som tröttast. Jag tar ut mig rätt bra på gymmet, men tror fan inte det går att jämföra med en tung fotbollsträning med fys, där både löpningsstyrka plus teknikträning. Extraction är jättebra, men kanske ännu bättre i sådana lägen. Så det skulle jag absolut använda dit. Till sist, var du oftast i lurarna när du styrketränar? Har du någon Spotify-lista du kör? Hittar inte dig på Spotify tyvärr. Sjukt kul att se dig i tv-rutan igen förresten. Tack för inspon du bidrar med, du är grym. Tack själv. Spotify, vad heter... Jag kanske inte har... Vi ska se här. Vi har lite lister som är skapade av
våra kära, vi har en som heter av Adam Bogefors, finns det en kille, han startade originallistan som är en house-lista för Aldrig Vila. Den har 3607 followers och den heter AV-house by Adam B. Sen har vi AV-rock/metal by Daniel Gonzalo, tror jag. Sen har vi AV-hiphop, AV-hiphop. AV-hiphop. Jag uppdaterar inte hiphop-listan så jävla mycket, jag är ledsen. Men jag la in någon ny, tror jag. Ja, just det, jag la in den här. Den här blev ju rekommenderad av en följare, eller en läsare. Vi lyssnar bara på droppen. Sen ger oss. Så. Ja. Tack för din så du är grym. Tack snälla du för att du är så snäll och säger såna snälla saker. Herregud. Jerry skriver: "Hej Micke, tack för de här PVO-snacken, för de är helt underbara." Nu till frågorna. Finns Emilys handstand guide på svenska? För när man går in på shop står det in English på handstand guide. Hur stretchar man ljumsken på bästa sätt? Är dina produkter dopingfria? Kan man köra extraction om man är 17 år? Du kan köra extraction när du är 17 år. De är dopingfria. Emilys handstand guide är på svenska. Jag vet inte varför Selfie-programmet listar den som in English. Det är fel. Så det är på svenska. Emilys PVO-guide, och den har ni länkar för här nere. Eller så klickar ni på shop på aldrigvila.se och så finns det, längst upp så står det e-books. Och där kan ni hitta allt sånt. Hazin, also known as Hazin, om du har svårt med tre konsonanter i rad. Ja, det har jag faktiskt. Skärpning, fan. Jag är ju bara en tråkig svensk viking. Vi kan inte såna där jävla avancerade... jag vet inte, vad ska jag gissa på att det är? Är det farsi eller Mellanöstern ish? Jag brukar vara bra på att uttala saker, men där misslyckas jag fatalt väldigt ofta. Vill bara säga att du är grym. Jag följer dig dagligen här och på Instagram, och du hjälper mig verkligen att hålla motivationen uppe och lär alltid ut något nytt. Hoppas att du känner att tiden du lägger ner på att lära upp och motivera inte är förgäves. Alltså tvärtom. Tiden jag lägger ner, jag går inte in med inställningen att nu ska jag inspirera, nu ska jag motivera, utan jag går in och så sen är jag mig själv bara, och så sen kommer ni och säger så här: "Ja, du hjälper mig så mycket." Och så att det är liksom ingen effort från min sida. Det är inte så att jag slösar energi på det här. Det är inte så att jag är så här: "Åh, jag offrar så mycket i mitt liv för att göra det här," utan det här kommer sig så naturligt. Jag kan inte ta cred för det jag gör, för att jag har inte tränat fram det här. Det är inte så att jag pressar 400 kilo i bänkpress och så står ni bara: "Wow, fy fan vilken uppoffring vad du har gjort sådär." Nej, det är verkligen ingen uppoffring, utan jag är bara mig själv. Sen är ni så himla snälla så att ni kommer och säger att jag hjälper er på något sätt, och jag kan aldrig ta liksom cred för det, för att jag har inte haft något val. Så här har jag alltid varit. Jag har alltid varit Mikael Holsten, liksom. Alltid varit den här blandningen mellan min mamma och pappa. Jag rår inte för det. Jag hade ingenting med saker att göra när jag skulle komma till den här planeten, liksom. Utan I'm here by chance. Och jag tycker det här är minst lika kul. Jag har det jätteroligt. Ni anar inte. Jag hoppas att ni, om ni till exempel börjar blogga på vår community och vi lyckas pusha ut det, och ni får upptäcka att wow, jag har ju en story att berätta, och så sen paras ni ihop och får uppmärksamhet av folk, och den typen av uppmärksamhet som faktiskt ger någonting, där folk verkligen ger er feedback för det ni är som person, där de har någonting relevant att säga. Ja, det är en stor fråga där. Jag blev filmad igår av en av Emilys gamla klasskompisar, och han kommer göra ett litet projekt som handlar just om Aldrig Vila och mig och Emily, och den är på engelska, men ja, ni förstår ju engelska, herregud. Men jag fick mycket bra sagt där. Jag tror att ni kommer gilla det. Och det handlar väldigt mycket om just det här. Att det här med att jag kan verkligen inte ta cred. Jag kan inte stå där och bara: "I'm pretty badass.
I am pretty badass för att nej, jag säger bara, jag planerar ingenting, jag har ingen så här, ingen plan i huvudet som jag liksom sätter i verket sen, utan jag bara bleh, det som jag kliar den här lilla kreativitetsbubblan som jag har i min hjärnsubstans. Anyway, vi går vidare. Felix skriver: tjena Micke, vill börja med att säga att du är bäst. Du har varit en inspirationskälla för mig och det var du som fick mig att verkligen ta tag i och börja gå på gymmet. Nu till frågan. Jag har otroligt svårt att gå upp i vikt och lägga på mig någon massa alls. Jag dricker mina shakes och äter mina måltider och ser till att jag får i mig massa protein och kolhydrater och allt annat gott. Gymma cirka 3 gånger i veckan och då kör jag verkligen slut på mig. Varför händer ingenting? Jag har hållit på så här cirka 8 månader nu. Ska ta och köpa dina grejer så fort jag kan. Ha det bra och lycka till med allt. Testa och kliv på ett program då. Jag rekommenderar ju alltid GVT. Så börja med GVT Basics. G som är Gustav, V som är Victor, T som är Turbo Ignited Ultra NO Explode Infused Boxer Moron Alien Horn Clad Demon Hunter. Och simplyshredded.com har en jättesnyggt, vad heter det, visualiserad guide för GVT Advanced. Så testa den. Och så sen fortsätt äta väldigt mycket kött, fortsätt sköta din kost och allting, och så sen kommer det här GVT Advanced till att du hela tiden förflyttar dig och lyfter tyngre vikter. Och i starten av din karriär så är just att få upp styrkan en viktig sak. Tja Micke, har Emily silikonbröst? Ha det bäst. Du får gissa. Jessica, hej! Jag får börja med att tacka för en grym inspirerande podcast och videos. Och självklart Breach 2.0. Snart dags att testa Extraction med Can't Wait. Hur som helst, lyssnade på ett av de äldre klippen av PBO-snack på YouTube där du bad om förslag på bra shaker som ni kan välja. Vill du föreslå min all time favorite Blender Bottle? Ja, men jag gillar också Blender Bottle. Blender Bottle, för er som inte vet, det är en shaker där det ligger en liten stålkula i som när man skakar så åker den här stålkulan upp och ner och hjälper till att blanda, och det är skitbra. Men där tar det stopp. Där tar deras briljans slut, tyvärr. Så jag har hittat en shaker nu som jag gillar. Det är en lite så här smart shake-lösning med lite så här compartments i där man kan stora saker. Sen är den är tjock. Alltså den är stor. Och jag gillar när det är stort utrymme för vätska, när det får plats mycket i den. Den är bastant liksom. I like it, vi kör på den. Jag har hittat den, så snart kommer alltså AV-shakers allihopa. Kul va? Manen skriver: tjena Micke, en fråga bara. Jag undrar hur du reagerade när någon retades med dig i gatloppet. För er som inte vet vad han menar, så var det, vänta, ha det bäst och fortsätta inspirera, skriver Jessica också. Tack Jessica, tack snälla. Och för er som inte vet vad jag menar, Nogor var en av utmanarna som var i Gladiatorerna säsong 1. En enorm människa på typ 130 kilo som spelar i amerikanska landslaget, amerikansk fotboll, svenska landslaget. Jag vägde 91 kilo, så då kommer Nogor med sina 130, han kanske var 125, jag vet inte. Och så om någon konstnärlig så ställer TV4s produktion mig i gatloppet längst bak, och så sen springer någon igenom allting som rispappersväggar och stannar mitt framför mig, och jag står alltså med min jävla Q-tip och bara försöker tackla på honom. Men det är ungefär som att försöka tackla bort Kungliga slottet liksom. Sådär. Gick inte så bra, och sen bara gick han förbi mig in i mål. Om ni vill veta hur det känns, så lyssna på andra avsnittet av Body Radio, tror jag pratar om exakt det här. Hallå Micke, när kommer nästa Restless Cast? Kan springa, gå hur långt som helst så länge man har Restless Cast i ögonen. Det är på paus så länge för att jag och Justin är lite på skilda områden nu. Han jobbar väldigt mycket som personlig tränare och jag är helt uppbunden i de här projekten nu. Och jag måste få göra det här jag gör nu. Det känner jag i hjärtat. Så jag kan inte välja att fokusera på The Restless Cast. Och då blir det jättedåliga episoder med Restless Cast. Så jag skiter i det just nu. Men förhoppningsvis finns det tid för det i framtiden också. Sen kanske Justin kommer på besök på broadcasten och sitter och snackar skit med er.
Anything is possible. Johannes skriver, tack för svaret och förlåt för dubbelfrågan om Adonisbältet. Nej, jag förlåter dig inte. Hur vågar du skriva två textrader på min blogg? Förstår du hur smärtsamt det är för mig? Förstår du hur sömnlös jag var den natten när du råkade skriva två kommentarer som det stod samma sak i? How dare you? How dare you, mother? Jag skämtar bara. Hoppas man kanske springer på dig i LA till våren då resan redan är beställd. Ja, men det hoppas jag också. Du får komma förbi, slänga ett getöga inne på Golds där, skriva någonting när du är på plats så kanske vi springer ihop med varandra. PS Extraction funkar som du sa att den skulle. Tack för allt. Stor kyss till dig. No homo. Du får kyssa mig hur mycket du vill. Jag tar en kyss som kärleksförklaring any day. Fast inte på munnen. Jag vet inte. Du kanske inte har tvättat dig eller någonting och så får jag någon fint utslag här på sidan eller något sånt där. Då kan jag inte sitta här och göra PVO-snack om jag ska se ut så här. Hej. Välkomna till PVO-snack nummer 63. Freddy skriver, tjena Micke, har en hyfsat bra fysik i övrigt. Hyfsat bra fysik, ingen beast ännu, men det kommer, 20 år. Men när det kommer till benträning så tycker jag inte det är det roligaste. Och de behöver verkligen få lite mer kött. Så jag undrar bara vilka övningar du tycker fungerar bäst. De behöver saxa på volym. Om det är att lyfta väldigt tungt som gäller och mindre reps så att säga. PS, tycker du har grymt sjuka bröstmuskler. No homo, i övrigt, bara kör på med det du gör. Du är king, ciao! Tack Fredde, vad snäll du är. Jag har väl inte de saftigaste benen i världen. Men inför gladiatorerna och massa tävlingar och sånt där så började jag bara köra ben typ hela jävla tiden. Och det jag märkte gav väldigt bra resultat var när jag inkorporerade liksom utfallssteg och bara knäböj. Det löste det mesta. Då jag fick upp 65-66 centimeter runt låren. Och varför jag kommer ihåg det var för att jag mätte. Jag ville verkligen se vad som hände när jag gick från att don't give a shit about ben och så sen verkligen börja träna det. Tjo flöjt, fan så satans jävla grym du är. Så jävla god gubbe. Önskar jag kunde sitta och hänga in real life med dig. Genom kameran verkar du vara en underbar person. Tack J, vad snällt sagt. Det är ju jättesnällt sagt. Du säger att jag är en snäll person och att du vill vara min kompis. Det är ju jättefint av dig. Nu du. Jag ska börja med GVT nu. Hur fort tror du man ser resultat? Kommer köra 3 pass i veckan. Du ser så snabbt som du kan se resultat. Inom 4 veckor kommer du absolut se resultat. 4-5 veckor. Och kan du inte slänga ut din Spotify-länk? Du verkar lyssna på god musik. Jag älskar filmmusik. Så jävla mäktigt. Och kan du inte slänga upp ditt Xbox Live också? Lyssna lite snabbt på denna goding. Asko att gymma till. Man känner sig beast. Och sen när du är helt klar. Ja, just det. Jag lyssnade ju på den här musiken. Och jag har ju kommenterat att det är. Det där var ingen bra rekommendation. Du får IG. Du får IG för den där länken. Du får IG för den där musiken. Och gladiatormusiken är överspelad. Det måste du hålla med om. Den kan man inte hålla på att lyssna på mer. Men tack som fan för dina snälla ord. Tack. Tjena Micke, jag vill först tacka för Breach 2.0 och dina underbart snygga och sköna AV-linnen. Tack, jag älskar också mina AV-linnen. Du är en enorm motivationskälla och sluta aldrig med det du gör. Du ger tillbaka så mycket till mig och jag känner mig inte bara inom träning utan till stor del med livet utanför gymmet. Tack, du är så jävla grym och jag lyssnar på dig varje dag innan jag tränar. Nu till min fråga. Jag har nu köpt Extraction som jag ska pröva efter nästa pass. Jag föreslog till min flickvän att hon skulle göra detsamma men hon tvekade då hon läste att Extraction hjälper till att bibehålla testosteronnivåerna vid tung träning och önskade om det finns någon bieffekt som tjej. Jag kunde inte själv ge mig ett bra svar så jag riktar mig till dig eller Emily som hjälp att besvara hennes fråga. Tack för allt från en potatisnäsa till en annan. Fuck lagom AV out med vänlig hälsning av David. Din flickvän har ju ingenting, alltså Extraction, hon okej. Om det här är en killes testosteron
Det där är din flickväns testosteron. Din flickvän kommer aldrig kunna få mer än så här. Om hon inte tar olagliga preparat. Så det vi gör är att vi ser till så att hon kan bygga så mycket muskler som det här lilla kan ge henne. Och när hon har tränat klar så ser vi till att liksom utnyttja det här lilla mängden testosteron. Så hon har ingenting att oroa sig för. Det enda extraction kommer göra för henne är att hon orkar träna och vara glad och lycklig och allting och sova gott på kvällarna. Det är liksom, hon måste förstå att det är samhället och den värld hon har vuxit upp i som har gjort hela ordet testosteron till någonting jätteobehagligt och hemskt. Hon tänker på skägg, basröst och förstorad klitoris och ja, du vet. Hon har ingenting att oroa sig för. Ingenting att oroa sig för. Extraction kommer tvärtom göra henne, få henne att må så otroligt fantastiskt jävla superbra. Så so, no worries babe. You got my seal of approval. Affe skriver: Mr. Mikey, also known as Funny Man. Man kan ju hoppas att hunden Saga gör så här när hon är ensam hemma. Spola till 50. Spola till 50. Okej. Okay. Jag garvar i det här videon. Vad fan är det för fel på mig? Det är bara för att jag vet att hundar är så jävla bra. Jag ska först se lite reklam tydligen. Okej, hunden är inte tillåten att vara på sängen alltså. Så hon installerar en kamera för att se vad som händer när hon inte är hemma. Katten får vara på sängen. För fan vad orättvist. Kolla. Avundsjuk. Det luktar ju matte där. Nu kommer det snart. Jag flinar redan. Vad kommer hända nu? Kolla. Ja, fy fan vad underbara de är. Kolla, det går rulla sig i mattes lukt. Det är det bästa som finns. Kolla. Tror ni han har lite kul eller? Det bästa som finns. Nu kommer jag sätta igång igen. Det är som katten såhär: okej, okay, gör vad fan du vill, men stay the fuck off me. Oh, så fin pitt alltså, helvete. Mm. Underbart. Alltså tack som fan för den där länken. Det gjorde mig jätteglad. Sånt där älskar jag. Sånt där, I love it, I love it. Den där skulle Emily ha älskat också. Jag ska visa henne den där sen. Peter skriver i alla fall: Hej, honom jag frågar om ett kostprogram jag har fått av en personlig tränare. Det jag funderar på är det totala dagsintaget. Ska det innehålla 10 tabletter omega 3 varje dag samt 7 ägg om dagen, varav 4 av dessa bara äggvitan. Om jag är helt ärlig känns det inte riktigt bra för mig att äta så mycket av dessa saker. Jag vet att många som tränar äter så här, men skulle vilja ha dina åsikter kring detta. Kan jag äta så här i lugn och ro, eller finns det några nackdelar med att trycka i så mycket omega 3 tabletter och ägg? 10 omega 3 tabletter, det beror helt på hur stora de är. Är det små omega 3 tabletter så du måste ta stor mängd omega 3 för att få i dig en relevant mängd av EPA och DHA för att få någon effekt av det. Äter du lite omega 3 då kan du lika gärna ta din handflata så här och så gör du så här. Det kommer ungefär ge lika mycket effekt som att ta en tablett omega 3. De där två sakerna. Antingen
omega-3 eller göra sådär en gång per dag. Det ger ungefär lika mycket effekt. Så att det beror helt på, jag kan inte svara på det, men omega-3 är jättebra och EPA är antiinflammatoriskt och skitbra, speciellt nere i magen där du producerar liksom dina egna personliga biologiska lyckopiller. Okej? Okay? Så det behöver absolut inte vara dåligt. Tvärtom så kan det vara skitsmart. Det var alla frågor i det inlägget. Vi ska se om vi kanske hinner med någon till på sida ett här. Försvara ditt val. Åh, 59 kommentarer. Åh, jävlar! Vänta här. Okej. Okay. Någon som har gjort en video. Ska vi kolla på den? Ja, vi kollar på den. Vänta. Vi börjar. Kolot har valt mannen. Hej! Nice! Oj, 160 pannor mark. Se upp. Hej mannen. Vad duktig du är. Vad kul. Det var väl inget fel på det där. Okej. Du har fått mig intresserad. Nu vill jag se vad du lyckas göra för. Nu vill jag ha en ny video. Okej. Du får följa Gladiator-säsongen helt enkelt, och så får du hålla på och göra nya videos hela tiden, precis som min kära kung video editor Anton, som har gjort den andra Prime Highlight-videon. Ska vi ta några frågor till? Oscar skriver: men du mannen, din video som vi visade för allihopa där, vad duktig du är! Jättebra jobbat, vad kul att du suttit, vad glad jag blir att du gjorde en video med mig. Du är jätteduktig. Du är duktig på timing med musiken. Resten är liksom bara sånt som, alltså, du har ju känsla för det. Du har liksom timat och du bygger upp lite suspension och allt sånt där. Så att du vet hur det funkar. Sen resten är bara erfarenhet. Resten är bara liksom att träna. Träna och liksom kom på nya idéer. Och låt aldrig den här sluta liksom komma på saker. Och när du hör en låt så kanske bara, här skulle man kunna ha ett marklyft. Här skulle man kunna ha en frivändning. Ja just det var någon som frågade. Ska se om jag kan hitta den någonstans här. Vad fan heter den då? Nej. Fan hette den då? Sorry att jag är helt tyst här nu, men jag måste bara hitta en grej här som jag lovade att jag skulle. Videofy.me tror jag de heter. Log in. Gud, vilka gamla videos.
Ja, det är en gammal video. Vad roligt. Det här är... Undra om jag kan göra så här. Nu ska vi se. Jag gör så där. Nej, det kommer typ inte gå. Vi tar och lägger till en... Nej. Så. Ah, fuck it. Hur ska jag lösa det här? Syns det här kanske? Det här är när jag bänkar 162 kilo. Håller ganska smalt. Ah, det här var länge sedan. Det här är inte ens i närheten av att sätta nu. Jävlar vad jag darrar. Usch. Blä. Vi har, det här är min videofaj. Det är därför jag håller på och bläddrar här. Vi ska hitta en... Jag fick nämligen en fråga om misslyckanden. Bajs. Massa roliga klipp här. Det här är inte så roligt att titta på medan jag håller på att göra det här. Förlåt, för det kommer alldeles strax här. Nu ska vi se. Human flag 3.0. Human flag 3.0. Vad är det? Har jag blivit något bättre här? Första human flag sen skadan. Hur går det här då? Aj, Mikael. Oj, vad fint du gör! sorry, vänta. Jag ska göra what I came for. Nej, vad fan, den scrollade till... Oh. Den scrollade tillbaka hela jävla vägen. Fuck me. Okej, här, nu är vi tillbaka. Gud, det är kul. Alltså det är kul. Filma så mycket ni kan när ni håller på och tränar och allting, för det är verkligen roligt att titta på sen i framtiden. Jag ska hitta en video där jag misslyckas lite och så sen lyckas jag. Det var någon som skrev om det för ett tag sedan och då kom jag tänka på den här videon. Och det är många av er som är nya som inte har sett. Ja, ah, här är när jag dunkar. Dock inte riktigt i min prime, kan man säga. Här var på gladiatorfystesterna. Take one, säger han. Ja. Shit, alltså vad videos jag har gjort. Det är bara spola förbi det här. Säger jag nu när ni har suttit och väntat. Usch. Det finns en video där jag håller på att göra massa, där jag misslyckas och ramlar och slår mig och håller på. Och så sen börjar det gå bla igen. Och det är bara det jag ska hitta här. Fy fan, vart är skiten? Här, gör om ju rätt. Krascher och misslyckanden. Tack. Oj. Så här börjar den. Och så har vi lite System of a Down-musik. Pang!
Smäll på! Smäll på! Här nytt och skrika. Fan, klä på! Upp, upp, upp! Kolla här. Upp, upp! Vad bra det går. Upp, upp, upp! Släpp på nu! Bra! Släpp på, kom igen! Pang upp! Sen måste man ju lyckas också, eller hur? Det kommer nu. Tillsammans med lite System of Down. All right. Let's get back to it. Sorry för all... det där var slöseri med tid kanske. Men jag ville hitta den där videon för min egen skull. Så nu har ni fått sett den också. Plus att ni fick se lite annat trams. Oscar skriver i alla fall en fråga här. För vi håller ju på att svara på frågor. Det är det som är lite the business. Tycker du det är värt att köpa Beat Studio 2.0 för 2700 kronor? Och vad använder du dem till förutom när du tränar? Hur funkar micken? Är den bra? Kommer du sitta... När kommer du sitta och berätta för föräldrarna? Det har jag redan gjort. När kommer din shaker? Do not know. Men vi har i alla fall beställt oss för en modell. Så nu ska den ju designas. Tryckas och så här. Sen jag började träna för ungefär ett halvår sedan så har jag blivit sjuk mycket oftare än nästan varannan månad. Förut var jag sjuk en gång per år ungefär. Vad kan detta bero på? Tips vad jag ska göra. Du kan testa att ta extraction för det kan vara så att du saknar mineraler, vitaminer och sånt där efter din träning och att du kanske bara lever på en proteinshake eller någonting och att inte det är tillräckligt för dig. Du har underskott av någonting. Det kan vara allt från D-vitamin, omega 3, EPA, DHA som finns i omega 3. Det kan vara mycket saker, men magnesiumbrist, allt möjligt, sover för dåligt, stressad över någonting, olycklig. Det kan vara lite allt möjligt, men men jag tycker det är värt att köpa Beats. Ja, det beror ju på. Det beror på liksom vad du har för intressen och vad du vill lägga pengarna på. Om det är värt. Det är svårt att svara på för att jag använder mina varje dag. Och då, det är värt 2700 kronor för mig. För att jag har dem varje dag. De är jättesköna. Det är sjukt skönt ljud och det är väldigt bra isolering i dem. De är bra. Jag behöver inte använda dem till mer än att lyssna på musik, podcasts och så vidare. När jag spelar in så kör jag med mina vanliga Beats Wireless. Men då har jag sladden i här för att det är kopplat till mitt mixerbord. När jag spelar sen så kommer jag köra mina Astro. Nu är de på laddning så nu kan jag inte slita loss dem. Ja men ni vet tycker det. Astro A50 eller vad de heter. Jag är inte så expert på spel. Och det är för att de är jävligt bra med headset och mic och sådär när jag spelar. Om jag kanske inte liksom vill ha den här micken i ansiktet. Men jag kommer förmodligen fortsätta köra med den här micken. Även fast jag har dem när jag streamar. Vi får se. Iron Mike skriver hello Big Mike. Iron Mike till Big Mike. Tack för att du finns och för att du bombarderar mig med inspiration. Både när det gäller träning men också som människa. Som tack har jag precis dunkat in en ordentlig AV-order i form av Breach, BCA och Extraction i alla smaker. Fortsätt med det du gör, du är grym. Tack, vad snäll du är. Det är belöning nog att du bara skriver de här sakerna. Men jättekul att... Jag hoppas du uppskattar mina produkter. Jag tycker själv de är skitbra. Och keep rocking it, Iron Mike from Big Mike. Oscar skriver, hej Ako. What the fuck? Varför valde ni att tillverka BCA istället för EAA? Tänkte på att det bevisat att EAA är ett bättre alternativ än BCA. Nej,
Det är två helt olika saker och används på två olika sätt. Lycka till med vad du än tar dig an. Håll dig stark, även om dina nära och kära. Håll även om dina nära och kära extra starkt. Hälsa även Emily från mig att hon gör ett hästjobb för AV också. Det ska jag göra, jag håller med dig. Hoppas du inte tar illa upp av min fråga. Det är verkligen inte att göra dig arg utan vara nyfiken. Nej, men jag blir inte arg. Tänk om jag skulle bli arg över sånt här. Ah, snacka om lättretad person. Det finns ju viktigare saker här i livet. Det var en relevant fråga. Nu fick många svar på den också. Tjena Micke, varför ska man ta BCA på morgonen? Då är kroppen förmodligen ur sin tidigare proteinsyntes. Och då kan du stoppa in den där igen. Det handlar lite om proteinpulser och så vidare. Så att kroppen har för att undvika nedbrytningen av musklerna. Jag förklarar ju som en jävla grottmänniska. Men Emily är och tränar så jag kan inte ropa in henne här nu. Jag följer instruktioner. Jag har inte så jäkla mycket fakta att ge er. Men jag skäms inte för det. Jag får saker att funka ändå. Så... jag låter experterna sköta sitt. Men du har fått ett svar där från Martin. Precis som efter träningen så skriker kroppen efter näring efter nattens fasta. Det kan då vara bra att börja dagen med en dos BCAA 30 minuter innan frukost för att spika proteinsyntesen. Detta är speciellt bra om du har svårt att bygga massa. Emil T. säger, synergisterna, hjälp musklerna i bänk blir triceps, framsida, mellersta, deltoideus, serratus, anterior. Agonister är muskler som utför samma rörelse mellan leder, till exempel brachialis och biceps. Där har ni det. Tjena Micke, glömde en fråga, men är det något koffein i extraction? Nej. Daniel säger, tjena Micke, har deffat i 3 veckor nu och formen blir bättre och bättre, mycket tack vare inspiration och motivation från dig. Väger cirka 80 kilo nu morgonvikt och tränar varje dag. Får i mig cirka 250 gram protein per dag, tycker nästan att jag växer på vissa kroppsdelar. De kan förmodligen liksom bli more dense, alltså hårdare när det börjar försvinna saker runt omkring, vätska och sådär. Där de verkligen ger en muskel som till exempel, om du tänker att en muskel går så här som en böj så. Och så när den går in på den andra muskel eller den andra kroppsdelen, till exempel om det här är axeln, om det här är axeln så går den här. Och så sen när den går in på överarmen så ser ni att överarmen går ut lite. Men om det är mindre fett där, liksom, det vill säga att det trycks in så här. Så det blir en vassare kant, då boom, då ser det ut som att det sväller mycket mer. Sen kanske det har blivit större, men själva delningen har blivit vassare liksom. Det blir en brantare svullnad och då kan muskeln se större ut. Men det kan även vara så att du har fått något gram muskel massa. Men jag tror inte att om det skulle vara så att den har ökat lite, någon nanomillimeter eller millimeter, så skulle inte dina ögon kunna se det. Men doesn't mean it's not true. Du har exempelvis blivit starkare i böjen och på viktade dips. Däremot så har jag tappat styrka och repstålighet i vissa övningar. Det känns ju något sådär, något att vara orolig för när man inte vill tappa muskler. Men det beror på hur du tränar. Tränar du tungt så kommer du tappa repstålighet. Och tränar du högrepp så kommer du tappa maxstyrka. Så funkar det. Det är kråksången liksom. Anto skriver, hej Micke, har en fråga angående din BCA. Kan man ta dem flera gånger under dagen och inte enbart under träning? Gillar att ta BCA till frukost under deft till exempel. Det är ju så jag gör. Så du får ta den hur många gånger du vill. Rasmus skriver, tjena Micke, har en fråga angående BCA. Jag dricker på morgonen, under passet och ibland senare under dagen också. Eftersom det är agmantini så undrar jag hur många doser man kan dricka under dagen utan att det fuckar upp magen eller något annat. Får hem ett par burkar imorgon, spänn. Det kommer inte fucka upp din mage. Hallå där Micke, skriver Alex. Jag vet att du drack mycket Celsius under din tid i Sverige. En oväsentlig fråga, men roligt att veta då Celsius även säljs i USA. Hur kommer det sig att du inte dricker det någon mer? Mycket koffein i Breach antar jag, vilket gör Celsius onödig. En burk Breach 2.0 och BCA är beställd, så ser det enormt mycket fram emot att testa dessa. Keep the AV spirit alive in London. Ha en kanondag i solen och tack för all information. Stor inspiration. Med vänliga hälsningar, Alex. Tack. Tack Alex. Jag dricker inte Celsius för att som du säger så har jag mina tillskott nu som jag väljer att testa utan en extra koffeindos. Jag vill se liksom vad Breach och mina saker kan göra på egen hand. Och då måste jag liksom, då har jag valt att ta bort utomstående grejer för att jag ska kunna ge liksom ett ärligt svar av hur funkar det med bara AV-produkter? Hur pass rikstäckande? Hur pass täckande är våran funktion? Och då kan jag inte hålla på att blanda in en massa andra saker som jag inte berättar för er att jag använder. Till exempel sitter jag och dricker en Celsius-burk nu och är så pigg på grund av den, och sen blir jag så pigg på grund av Breach. Då är jag inte ärlig, och då kommer inte mina produkter vara bra heller, för att jag kommer få en orättvis
visning som inte sen vidare förmedlas till er. Vidarebefordras, förmedlas. En timme har gått, vi bryter där. Alex fick vara sista frågan på Pivotsnack 37. Försvara ditt val. Vi har 5 miljoner frågor till sen. Vi fortsätter med Nessie nästa gång. Det var allt. Jag heter Mikael Holsten. Det är dags att sticka och träna. Och kepsen åker på. Det är business-kepsen. Nu menar man business. Jag tycker mig se att formen blir lite bättre. Vad tycker ni? Kolla den där rackan. Och den där ser ut som en dvärg. Knakade i min gladiatoraxel. Har jag fått en sms? Från Danny. Vad säger han? Ja, han skickade en rolig bild. So that's all I'm gonna say. Not gonna tell you anymore. He's a funny guy. Vi kollar Instagram lite fort, se om det kommer någon fråga där. Grym tröja, kanske ny AV-tröja, skriver Fitness Hamling. Nej, det är inte en ny tröja det där. Så nu scrollar det förbi en. Wow! Mest googlat i veckan, vet ni vad det är? Gladiatorerna, nummer 1. Nummer 2, F1. Nummer 3, Krim. Nummer 4, MH370. Nummer 5, Skatteverket. Nummer 6, Vasaloppet. Nummer 7, Trafikverket. Nummer 8, CD-on. Nummer 9, Happy Pancake. Happy Pancake är en dating-sida. Nummer 10, Hotmail Login. Alltså är det fortfarande så många som använder Hotmail? Alltså? Jag trodde alla hade typ gått över till Gmail. En bild på Akur Rahim. Grym form. Feels great to be back on track with my weightlifting 4 weeks to competition. Brutal form. Nu är det dags att packa ihop. Ni är klockrena. Glöm inte bort att vill du ha en keps som denna. Nu finns tyvärr inte grön färg, men det finns svart, grå, röd, lila. Inte lila. Svart, turkos, svart, vit, grå, vit. Allting hittar ni i alla fall på aldrigvila.se. På knappen shop som ligger ovanför där. Och där kan ni även hitta alla våra återförsäljare som har valt att frontas på just aldrigvila.se. Det är ett tecken på att man är riktigt seriös och stöttar vårt varumärke rejält. Så de fyra ni ser där är lite top of the line, men vi värderar alla fysiska butiker runt om i Sverige minst lika hårt. Vi vet hur viktigt det är att ha en liten gathering spot, att träffa likasinnade, stå och snacka lite med han som äger, eller hon som äger butiken, och snacka skit och prata om Aldevila, Breach, och tillskott och styrketräning, Olympia, allt möjligt. Så att vi förstår verkligen vikten av att ha den där, det privata, lokala gymmet, lokala tillskottsbutiken. Så tummen upp till dem. Utöver dem i alla fall, och lika mycket värd, så har vi MM Sports. Där kan du hitta alla kläder. Du kan hitta de nya facklagomlinnerna till tjejer. Get them while them last, för det här är alltså sista batchen. Facklagomlinnen med den stora kronan på, som finns i guld, grön och rosa. Jätteskönt linne, och ni är så snygga allihopa som jag ser rockar det. Det här är sista leveransen. Det kommer inga mer linnen. Vi vill hålla det exclusive. Vi vill hålla det lockdown. Det här, this is it. Okej? Okay? Jag vet inte hur många det finns kvar. Det kanske är 200 kvar eller någonting sånt. Finns i storlekarna small, medium, large. Det är tjejstorlekar alltså. Så som sagt, inga nya sådana. Och det betyder inte att vi slutar tillverka tjejgrejer. Men just den här editionen och alla andra editions ni ser också. Alla AV-linnen, det är alltså old school vintage. Det här kan vara sista gången ni ser de här linnena och innan det kommer nya versioner. Så de gamla, goda, old school AV-linnena, facklagom-linnena, facklagom-t-shirtarna, facklagom-aldrivila-t-shirtarna. Det är alltså
the original, ni som har varit med från början, ni som är här nu, ni som har stöttat mig och finns här nu. Om ni inte äger en sån t-shirt än, så är det här egentligen sista chansen ni har att köpa dem. MN Sports har varit med oss från starten och stöttar oss med detta. Så gå och hugg ett AV-plagg där för att visa vad ni representerar. Vad representerar man då? Jo, att vara en bra, jävla, schysst människa som tar hand om sina nära och kära och sina vänner. Och sprider den där kärleken och förståelsen och den där empatin. Och förklarar att livet handlar om så mycket mer om just det som är ditt intresse. Allting handlar inte om bodybuilding, fitness. Allting handlar inte bara om fotboll och basket och hockey och Kim Kardashian. Utan det handlar om att vara riktigt jävla glad och riktigt jävla snäll och ta hand om varandra. Det är det handlar om. Och det är det som det här AV-märket står för. Om det inte står för det för dig nu, så ska jag fortsätta kämpa tills det står bara för det för dig. Och det ska betyda för dig, det ska inte betyda att du måste skämmas om du inte gör en biceps curl till, utan det ska stå där att det ska påminna dig om och fråga dig hela tiden: är du glad? Är du glad idag? Varför är du inte glad idag? Och påminna dig och tänka på när du gör de här roliga sakerna. När du hänger med dina polare och garvar, så ska du verkligen säga: wow, fan vad jag älskar det här, vad livet är bra. Så kommer du fortsätta göra det mycket oftare. Du kommer träffa dina kompisar mer om det är så att du blir glad av att hänga med dina kompisar. Sen har vi även gymgrossystem.com, mastodonten som finns över hela Skandinavien. Och både på MN Sports och gymgrossystem så kan ni lämna omdömen på mina produkter. Och oavsett om de är bra, om ni har bra saker att säga eller negativa saker att säga, så säg dem så att folk som inte vet om våra produkter får en chans att fatta ett beslut om de vill delta, köpa en BCA. Eller en breach eller en extraction. Berätta vad de har betytt för er. Sen har vi även proteinbolaget.se. Proteinbolaget har en liten härlig funktion, så att när ni går in där och surfar runt på den sidan, och så kanske ni springer ihop med en produkt som ni inte har sett förut, finns det en liten ruta i hörnet där ni kan börja chatta med deras kundservice och fråga: hörrni, den här pre-workout, den här BCA, den här proteinet, vad är grejen med den? Varför ska man köpa den? Har ni någonting som ni tycker att det ska köpa i samband med det här också? Så får ni hjälp där och då, elektroniskt, internet. Jag gillar bara funktionen. Tummen upp till proteinbolaget för att de står till tjänst med det. Det är något som jag tycker alla borde ta efter. Ha en chattfunktion. För en del gånger kan det bara vara skönt att sitta där, varukorgen är fylld, man är på väg att checka ut och så bara: fan, jag skulle behöva typ en multivitamin eller någonting. Och så står det en liten ruta och blinkar där nere i hörnet. Och så bara plupp, hej, vad kan jag hjälpa dig med? Och så sen ska jag vill ha en multivitamin. Finns det någon bra? Och så får du lite hjälp. Sen har vi såklart Svensk Kosttillskott också, som kör en kampanj där om du skriver aldrig vila innan du checkar ut, så bjuder de på 2 bars och en shaker och skickar med dig helt gratis. Och då får du en ny fräsch shaker som inte luktar apa och rutten proteinpulverprutt. Och så 2 bars också som du kan mumsa på. Kanske har du hittat en ny favoritbar. Who knows? Det som är coolt är att det är aldrig vila som gäller. Och det är det faktum att du följer aldrig vila, och det är faktum att du stöttar aldrig vila, som de bjussar på de här grejerna. Och det är såklart att de vill att du kommer och köper grejerna hos dem. Så gör som ni vill. Nu har ni det här spektrumet av saker att säga. Och sen om du bor i Umeå eller Örebro, eller om du är ett fan av grabbarna Thomas Asklund och Mattias, som är nära vänner till mig, bra killar som unga, bra, vad fan som man kallar, drivna, ambitiösa killar, som har startat den kända butiken One More Rep Store, som finns både i Umeå och Örebro. Poängen med de här grabbarna är att jag gillar dem väldigt starkt. Om nu är det så att de har beställt hem en stor laddning av Aldrig Vila samtliga produkter som kommer finnas i deras fysiska butiker. Och de här grabbarna kan sin shit. Thomas vann senaste Athletic Fitness i decembercupen. Mattias har en av de sjukaste fysikerna som finns på denna jord. Men det viktigaste av allt är att de är en av de snällaste människorna som går runt här. Så One More Rep Store.se eller One More Rep, jag vet inte riktigt adressen, och jag tänker inte, men då kollar jag adressen här. Dofus One More Rep, One More Rep.se, kan det vara det? Vi kollar. One More Rep.se, precis. Hoppa in där och testa grejerna. De har ju lite bloggar också, ett team och allt sånt där. Och där kommer ni snart, inte nu, inte än, men grejerna dimper ner snart. Och stor shoutout till Thomas och Mattias för deras bra jobb de gör. Och liksom det bemötandet ni får i deras butiker. Mer sånt till folket, för helvete.
Nu är det dags för mig att sticka till Equinox. Jag ska köra lite ben, så det blir att stretcha ut det här vänsterbenet så att knät mår bra. Och tack som vanligt för alla era frågor och för att ni står ut med mig. Och fan, för alla snälla saker ni säger till mig. Ni gör min dag bättre sådär. Så sköt om er. Puss och kram. Jag är klar för idag, tror jag. Nu ska jag bara sätta mig och ladda ner allt där. Så ta hand om er, så kommer snart broadcasten igång också. Där är Mikael Holsten från Aldrig Vila. Det här har varit PVO-snack nummer, God, I don't know, 42 kanske. Ja, men vi säger som vanligt, skicka ett litet sms till någon som betyder väldigt mycket för dig. Okej? Okay? Och berätta det. Och frågar de varför, så säger du bara, nej, för att du förtjänar fan att höra det. Jag känner redan nu hur kärleken bara flödar ut i universum, och där kom den att träffa mig i huvudet. Tack för den. AV out. Fuck lagom. Och var den bästa du kan vara. Tack.